Hej, hallå. God kväll. Ja, vad har du för kul grejer att sälja? Har du något kul? Varför? Ja, vi kunde vi köpa det här. Vi skulle vilja ha lite grejer. Han vill ha lite för han har så himla ont, va? Fruktansvärt ont. Och jag skulle vilja ha någonting som liksom bara, ui, gärna lite. Rut. Va? Nej, sjukt nu. Ska jag Molly? Vad heter han? Molly. Molly, ja. MDMA. Vad fan säger människan? Ecstasy. Ja, men ta lugn, bli inte hysterisk här nu. Är det bra mot smärta som vi har? Ja, det är god, säger det. Han äter en medicin som heter Varan. Och sen tar han, vad heter den? Valproat. Valproat har han också. Går det bra med din Molly? Det tror jag. Ja, jag skulle också vilja ha någonting som snurrar till lite grann. Nu går jag på sån här hjärtmedicin, Enalapril. Och sen har jag för hjärtat. Ja, men det kan man sagtens, det kan man sagtens. Ja. Men du, jag pratar nu allvar. Så att det funkar och det blir inga ökade hjärtrörelser för någon av oss. Så ska ju måske i virkeligheden ha något kashmir. Men du blir inte vanebildande nu på något sätt så. Va? Vi kan inte sluta som den där dräggelpellen där borta på kartongbiten. Hör du vad? Va? Fuck off. Vadå? Vad menar du med det? Nej, fuck off. Du är för komplicerad. Och vem är det som är komplicerad här? Tack ska du ha. Du är fucking krånglig. Fucking krånglig? Ta du och rensa ut käften istället. Lugna. Hela munnen är ju full av krånglig. Nej, spotta ut gröten du har i käften. Dansk jävel.